Vad är det här? Nu. Det är en data. Smockar du gröl? Kör! Nej, det gör jag inte! Jag börjar. Jo, det gjorde jag här. Ja du Roffe, hur går det nu i skolan? Ja, det är bra, vet du. Fan, de inte mucka gräl. Nu! Vad är det här? Böcker. Fan, ful. Vad fan gör du? Vad ska du skita i? No! Tjej. Ge mig en macka, annars får du en smocka. Jag tycker inte ge dig en macka. Ge mig en smocka. Nej, du får säga om det. Så du får ge mig en smocka. Vad är det där för jordglob? Och sen ställer du på den. Hörru! Vad vill du bara? Vad är det där för blöd? Usch. You.